Då ska jag ge lösningsförslag på repetitionsuppgifter för, i matte 2b till nationella provet. Nationella prov matte 2b. Det är det som ligger på min hemsida här, de uppgifterna som jag kommer ge lösningsförslag på här. Börja med 1a. Lös ekvationen x2 minus 6x plus 5 är lika med 0. Då måste du ha koll på den här x2 plus px plus q lika med 0, så kallade pq-formen. X är lika med minus p delat på 2 plus minus p delat på 2 upphöjt till 2 minus q. Den här har du i formelsamlingen också. Men så fort det är en andra grads ekvation så kan du alltid lösa den med hjälp av detta. Sen finns det andra metoder också, men den här är alltid bra att kunna. Jag har mitt p här. P är alltid det framför q, eller x. Här har vi en minus 6 och q är ju en 5. Sätter jag in istället för p och q så sätter jag in de här siffrorna. Så x är lika med minus minus 6 delat på 2 plus minus 6 delat på 2 upphöjt till 2 minus 5. X är lika med 3 där. Minus minus blir plus. 6 delat på 2 blir 3. 9 minus 5. 3 upphöjt till 2 är inte 6 utan 3 gånger 3 är det. Och det är 9. Så x är lika med 3 plus minus roten ur 4 är 2. X1 är lika med 5. X2 är lika med 1. Inga problem. Bra. B-uppgiften löser vi ekvationen 3x upphöjt till 2 minus 27 är lika med 0. Ja, då kan vi få den på den här formen. Vad är det vi måste fixa till då? Jo, den där trean där, den finns ju inte här i denna formen. Så den måste vi på något sätt få bort. Och hur får vi bort den? Och vi delar med 3. Då måste vi göra det överallt. Och då får vi 9 där. X2 minus 9 är lika med 0. Här finns två olika varianter att göra. Antingen ser du att jag kan, det där är samma sak som x plus 3 gånger x minus 3 är lika med 0. Och då tittar vi på parenteserna var för sig. X plus 3 är lika med 0. Då blir x minus 3. Och x minus 3 är lika med 0. Då blir ju x lika med 3. Antingen så, eller använder du pq-formen. Och vad är vårt p här? Ja, p är ju lika med 0, för det är ju alltid det framför x. Och vi har inget x här. Q är lika med 9. Och så använder vi den här formen. X är lika med, p har vi inget. Så då blir det plus minus roten nu. P hade vi ingenting, sa vi. Minus q. Här, förlåt mig, minus 9 ska det vara där. Så det blir minus minus 9, så det blir 9 där. Så x är lika med plus minus, roten av 9 är ju 3. X1 är lika med 3, x2 är lika med minus 3. Två olika varianter, beroende på vilken kunskap du har egentligen där. Tvåan, den kommer här bredvid, 2a. Lös ekvationen igen, x2 plus 2x. Minus 8 är lika med 0. Ja, p1, alltid det framför x1 och det är en 2a nu. Q1 är minus 8. X är lika med, du kan alltid använda den här när det är en andra grads. Då har vi minus 2 delat på 2 plus minus roten nu. 2 delat på 2 upphöjt till 2. Minus minus 8. Jag skriver ut det för att du ska se det. X är lika med minus 1 plus minus 1 minus minus 8 är ju roten nu. 9 blir det. 1 minus minus blir plus. 1 plus 8. Så x är lika med minus 1 plus minus 3. X1 är lika med minus 1 plus 3 som blir 2. X2 blir minus 1 minus 3 blir minus 4. Inga konstigheter. B. 40x plus 10x2 är lika med 0. Det finns också två varianter. Du ser att du har x där och x där. Och då kan man ju bryta ut ett x. Du kanske även ser att 10 är ju gemensam här. 4 gånger 10
är ju 40. Och 1 gånger 10 är ju 10. Så man kan bryta ut 10x här. Och då har du 4 kvar. Den gånger den ska bli det. Plus detta gånger. Detta gånger den ska bli det. Och det stämmer ju nu. Och då har vi att x är lika med 0 alltid när man bryter ut så. Och 4 plus x är lika med 0. Det vill säga x är lika med minus 4. Alternativt här. Så använder du PQ-formen. 10x2 plus 40x är lika med 0. Ja, vi vill ha den på den här formen här ju. Har vi en x2, nej, då måste vi först dela på 10 överallt. Då har vi x2 plus 4x är lika med 0. Och vad är vårt p här? Ja, det är alltid det framför x:et, så det är en 4 och q är 0. Då har vi ju inget. Och då har vi x är lika med minus 4 delat på 2 plus minus roten ur 4 delat på 2 uppe till 2. Så x är lika med minus 2 plus minus 4 delat på 2 var ju 2, uppe till 2 är 4, så det blir 2. Så x1 är lika med 0 och x2 blir lika med minus 4. Går att lösa så också. Okej, fortsättning har du i nästa avsnitt.